Hedvig med KFU-kommentar. Anders. Ja, jag vet inte hur jag ska förklara det här och hoppas att du förstår vad jag ska säga. Det här blir lite som ett tomt lönekuvert på något sätt. Alltså, du är inte gala. Du behöver inte vara en galartist, den här explosiviteten som finns. För mig så är du så mycket mer indie och mycket mer liksom i en annan slags genre. Jag kanske har helt fel, men det är i alla fall så jag känner. Så det var det jag tycker i alla fall. Ja. Bagge, minns du Luddes första audition när han satt med gitarren? Ja. Den var ju riktigt stark. Och det är där jag pratar om. Ja, så det är mer det du vill ha. Ja, honom. Det, ja. Det är jag. Ja, men jag är beredd att hålla med Anders, men jag uppskattar ändå att du också visar upp det här. Jag tycker att du gör det riktigt snyggt. Det ser proffsigt ut. Jag tycker inte att det låter lika bra ikväll som vi har fått höra från dig tidigare. Men vad heter det? Ja, alltså det var väldigt mycket gnäll här. För jag tycker att du är väldigt sexig. Alltså, jag gillar looken, det här britpopgängliga. Du är på väg att kliva in i någon liksom... bubblande någonting. Härligt att höra alltså. Vad glad jag blir. Man måste ju testa något nytt. Ja. Alltså Ludvig ger sig på en låt som bygger på livsrus och eufori, det är själva kärnan. Du bär liksom upp det helt okej, men alltså det krävs lite mer. Kostymen känns lite för stor. Och på tal om kostym... Den är snygg, den är sexig. De stylar sig själva. Jag gillar din kostym. Jag tror Björn Ranelid är lite så här, till och med han tycker att du går lite för långt. Med, vi får se. Nej! Men, jag tycker att det är ganska härligt hur du klär dig ändå. Det är lite Russell Brand. Det är nice, men jag tycker att det hade krävts lite mer energi från dig för att toppa låten. Det måste jag säga. Jag tror att det är lite nerver. Men det är van att se dina ögon. Man kan ju liksom drunkna i dina varma bruna ögon. Men jag ser att det är lite Bambi scary. Men om du får vara kvar så kanske det släpper. Ska vi kyla ner henne kanske? Kan du ens välta?